Klockan 11 idag så kommer Arbetsdomstolen i ett uppmärksammat beslut. Det handlar om en kvinnlig lärarvikarie som fick sparken för att hon vägrade skaka hand med några av sina manliga kollegor. Mm. Och med anledning av det så har vi med oss Elaine Eksvärd den här morgonen. Hon ska lära oss hur man skakar hand på bästa sätt. Eller hur man hälsar på bästa sätt kanske. Ja. God morgon och välkommen. Det är lite intressant dom den där, eller vad tycker du? Det är väldigt intressant. Där måste man ju fråga sig själv, på vilka skäl är det? Det var väl religiösa skäl, inte sant? Ja. Ja, och då undrar man, okej, men vad säger de religiösa skälen? Är det för att det är en kvinna? Är det för att kvinnan är mindre värd? Eller är det för någonting annat? Ja. Så att det kommer ju forma en hel del i Sverige. Just men vill du veta lite mer? Det har betydelse. Det har väldigt stor betydelse, hur vi hälsar. Mm. Och det man ska tänka på generellt, om vi bortser från religion och kultur och så är det att man ska känna in läget. Och det finns situationer då folk inte alltid gör det. Vi tolkar in väldigt mycket i hälsningar. Och den dominanta hälsningen, det är när man vill visa att jag är mer än dig. Djur håller tassen över för att visa sin dominans. Och det gör även människan. Att man håller kvar och trycker lite för mycket. Och nu ska ni få se hur det kan se ut. Tja, Thomas. Tja, det är läget. Ja, det är bra. Det är bra. Kul. Ja. Roligt. Ja. Jobbar du här? Ja, precis. Jag började i första mars. Ja, okej. Okay. Ja. Bra mars. Det är bra. Ja, här ser man ju handflatan. Jag har lite kaffe. Kaffe. Vet du vem jag tänker på när jag ser det här? Nej. Ja, men jag tänker ju på Donald Trump. Vi pratade ju om det tidigare i morse. Alltså hur Donald Trump hälsar. Oh. Men honom måste vi titta på. Ja, gör vi det. Har vi? Ja. Mm. Ja. Ja. Handflatan över. Ser du, han vill springa därifrån. Ja, kolla, han gör ju exakt sådär. Ja. Som men det är ditt exempel. Men det är lite osyka en person. Ja. Och det är första intrycket, handen på. Klappa jag har skillnad på kvinnor och män. Ja, han håller ju fast honom. Det är fruktansvärt otrevligt. Ja. Och handen på axeln. Jag är över det. Ungefär som hundar vid tassen där. Men här har vi en maktkamp. Kolla. Mm. Han till höger vinner. Han släpper inte. Nu tycker Trump det har blivit jobbigt. Ja. Så han tar bort handen. Jag måste säga en sak här, för att vi män råkar ibland ut för sådana som håller på så där. Ja. Det finns bara en enda tanke som slår mig, och det kan vara så här. Om jag är tönten så att säga, att man liksom släpper inte honom kvar. Det enda som jag tänker på, din jädra fåntratt. Ja, du tänker det? Ja, jädra, du tror att du gör någonting, det enda du gör, det visar att du är en liten fåntratt. För det är så jag. Dumt. Ska man få någon att lyssna på om vilket retorik handlar om, då ska man få folk att tycka om en. Men om jag går och hälsar på dig och trycker allt vad jag har, det är ungefär som att säga jag kan döda dig när jag vill. Och det är ingen fin första intryck. Nej, och det kan du inte. Nej. Så därför är du en fåntratt. Ja, det blir jättedumt. Så tanken. Men får jag säga, det finns också en grej att man har fått lära sig så här, du ska ha ett fast handslag. Och vissa har liksom inte riktigt fattat det, utan de klämmer ju sönder handen så att man på riktigt får ont. Robothandslaget. Men det är samma typer som säger, du får inte ha bruna skor efter klockan sex. Ja. Det är också en den är jättekonstig. Ja. Sen så finns det de som inte känner av läget och börjar kramas när en annan vill hälsa. Ja, och det blir liksom... Och där är också att man inte känner in läget. Ja. Och då kan det se ut på det här sättet. Tjena, Thomas. Vad kul! Tja! Oj. Och det är lite kön mot kön också. Ja. Han får feeling. Nej, men gud. Jag kör dubbelkram. Ja. Dubbelkram, där går gränsen. Ja. Nej, men jag tänker också att han var ju fin. Han ville ju liksom visa honom... Nej, och det där är svårt när det kommer en så trevlig som du eller som ni och vill kramas. Och då finns det ett knep ni kan göra. Jag har lärt ut det förut. Men kom till mig, Tidla. Vi har precis träffat och du vill krama mig. Mm. Hej. Nej, kramas inte. Blir det jobbigt? Jag skulle bli helt ställd. Ja, det blir jättejobbigt. Eller så gör jag bara så här. Nu sa jag kramas inte, men gå igen. Testa igen. Ja, du behöver igen. Inte säga någonting utan bara hej, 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 hej. Ja, vad kul att se dig. Men då hade jag varit så jobbig så jag bara, äsch, vi kan kramas. Den där har jag gjort och jag har sagt jag är en kramare. Då har personen sagt det är inte jag. Och då är jag så här, oj, förlåt, vad bra att du berättade. Nej, men om man blir tillsagd är det klart man backar. Ja. Såklart. Det här klippet kan inte så många relatera till som är kvinnor. Men vi har sett er män syssla med den här. Så Steffo, du får berätta lite mer om den här. Vad är det här för pajas? Ja, det är så glider in. Oj, aj, aj. Ja. Vad händer? Jobbet. Den där har man ju sett miljarder gånger. Ja, men det första steget, det där,
Det är ganska vänskapligt. Är det det? Ja, det är det. Det är ingen macho-historia. Vi känner varandra. Vi gör och vi är lite ungdomliga också. Sen, men steg två är lite töntig där som en halvkram. Ja. Jag tycker inte att den är så vanlig. Ska man gå över där? Det där tror jag är en generationsfråga. Steffo, förlåt. Jag vill verkligen inte kalla dig för gammal. Men så där hälsar ju varenda människa som är under 40, höll jag på att säga. Ja. Nej, men vi tar det. Men Steffo, ska du hälsa så på en kvinna? Kom fram så och hälsa på mig. Så. Hur gör man? Alltså, det är jättekonstigt. Ja, det är men inte. Skulle du göra det? Ja. Ja, vad händer, och vad händer till, sen? Vad går man exempel, över till? Om jag tränar hagel. Det är ingen skillnad på tjejer och killar. Nej, man tränar då är det såhär. Då kan det vara tja. Men så, det kan jag säga, jag som har unga barn. Alla där. Så. Hälsa så. Och det är så man hälsar, det är inget konstigt. Så ska vi, en sak till. Något som är riktigt illa, det är den här kramen med ena armen hängande. Ja, så här också. Ja. Lite den är inte rolig. Nej. Då kunde man lika gärna se den. Det är lite som döda fisken. Kram är kram, allt annat är någonting annat. Ja. En regel är att inte hälsa som alla andra gör. Man måste tänka på vilka relationer har vi i rummet. Kopiera inte folk. Är det någon som kommer in och är gravid till exempel? Jo, men jag åker till Karlstad liksom, svärfaren hämtar en bil som åker till Väsa och bor där då. Ja. Så blir det dans kring stången liksom och... Jävlar! Du tror att du ska spränga! Ja, är det 6-7? Jag trodde det var tvillingar som redan. Den är lite jobbig, så gör inte som alla andra. De har en speciell relation och ta på magen. Det liksom, jag vet inte hur ni känner när, ni inte, när du inte är gravid. Mm. Det blir lite konstigt där. Men vi har kort tid kvar, så jag ska ge er handslagsformen som alltid går hem. Och det är att man kör. 3 sekunder ska det ta. Namnattack, memorera, upprepa, släpp handen. Namnattack, vad är det? Så i luften så namnattackerar jag dig med mitt namn. Så jag säger hej, Elaine. Tja, en, Steffo. Två, bara, tre. Hej Steffo, sen släpper jag. Och på de 3 sekunderna hinner jag memorera och leverera jag eget hinner namn. Memorera ditt namn. Ja. Hej, hej Tilde! Hej Elaine! Hej Elaine! Hej Tilde! Ah, det gick ju bra! Ja. Minns du vad hon heter? Va? Ja. Vad sa du? Minns du vad hon heter? Vem är du? Namnattack, memorera, upprepa. Då kommer du göra ett intryck. För många glömmer namn. Det blir så illa man säger sen. Vad var det du hette nu igen? Sen så vill jag kuppa in. 2014 så gjorde man en undersökning och visade att det är en hälsning man ska göra för att inte sprida massa smittor. Jag vet inte hur många där hemma som hade monsterinfluensan. Men fist bump. Ja, det minskar smittorisken med 90%. Du överför bara en tiondel av dina bakterier. Mm. Så jag tycker vi ska göra så här från 1 januari till 1 mars. Ja, just det. Vi gör ju så, på... så här gjorde ju alltid Peter, kommer du ihåg det, när han var förkyld? Ja, just det. Hej. Ja, men det kan ju också vara. Armbågeband. Men så gör man oftare och oftare om man lirar golf eller på gymmet. Att man har någon fysisk aktivitet ihop. Så. Men då skulle vara bra inte bli det längre. Vi skulle må jättebra hela vintern. Ja. Tack snälla Elaine för denna. Det var roligt. Mm. Det var roligt att få lära sig att hälsa. Något som man tänker att man kanske kan men som man behöver repetera för att förstå varför man gör saker och ting. Kul. Var det här roligare än städning? Oj, det vet jag inte. Men var det roligare än dinosaurier? Nej, det kanske inte var.